Jag vet inte hur jag ska bygga alls. Hur bygger man i den här platinen? Du klarar det. Jag håller på att bli dödad just nu. Ja, där sprängdes min låda. Creeperna låter väldigt högt. Hejsan. Tja. Jag tittar på ditt område. Fin bråda ut. Ja, tack, tack. Jag gjorde den själv. Finns det en trappor i det här utav dig? Kolla. Ja, de finns. De ser ja. Jättefina ut. Nej. Är mitt kom. Men ser du vad han har gjort? Ja, det har gått sönder hela mitt bark. Spräng. Ja. Jag tror mitt... Allt mitt kol sprängdes när min när en creeper sprängde upp mina kistor. Nej. Jag tror du behöver en grotta någonstans. Eller vart tänkte du? Tänkte du sätta dig just där eller tänkte du längre bort? Eller? Jag tänkte att jag bygger någonstans här. Bort. Typ här. Mm-hmm. Sen vet jag inte exakt hur, för jag vet inte hur man bygger betahus. Förstår väl. Åh, det finns kaktus. Här är de fina ränderna på land som finns på en annan känd Minecraft-server. Just det. Borde försöka bygga en gruva någonstans så att man yep. Klipper off, fuck. Gick ifrån i 2 sekunder. Satan, var det spana djur? Ja, djur är lite djuriga i den här versionen. Inte min farm. Den var redan ganska förstörd. Ja. Jag tror jag ska ge upp och ta min farm där nere. Det kan vara det var kanske var dumt att ha ett hål liksom. Det verkar räcka med döda djur. Så, men du tänkte dig mer på den här sidan eller? Ja, precis. Man kan använda typ det här området. Ja, precis. Hade man kunnat ta typ. Grottan ligger i... För det har varit coolt att ha grottan in i berget någonstans. Ja. Man... Ska vi göra då själva ingången här uppe då? Eller går vi ner och gör en gruva där nere? Eller? Frågan. Det är en creeper på det där trädet. Man hade kunnat köra... planeringar och sånt. Planera! Jag vill inte planera längre. Men... Det var creepers där. Men planera är bra. Nej, inte när min kista. Oh, där har vi en zombie också. Men... den resetade inte sin charge. Okej. Operation hitta kol. Operation planera vart man vill ha nedgång. Ja. Kanske du bara rakt ner här. Ja, visst. Du börjar på ett berg. Good job. Ja, men det är lite så. För då hade vi kunnat, ifall vi bara flyttar på de sakerna, så kan vi ha att vägen bara går rakt fram här och sen in ditåt. Ja, visst. Sen har man en väg som går hitåt till ditt hus också. Ja, jag kan flytta på workbenchen och ugnen. Jep, jep. Alltså. Jag hade kommit med ju, eller? What the fuck? Oj. Jag har redan en bondgård här. Hallå. God dag. Jag kommer att hälsa på er. Vad sa du? Jag hälsar på er nu om det är okej med er. Ja. Ja. Men jag gissar att det här är någon ställe. Och sen är det här någon annan ställe. Yes, här borta är mitt ställe. Här borta är din. Och Baranka och Otni, de ska också bo här. 1.2 added squid. Ja. Ska ni också bo här? Eller är det bara ni i samtalet för att prata? Ingen aning. Vi sitter... Eller, ja. Jag tycker du om våran gruva? Ja.
Ja, okej. Okay. Vi ska använda sån här högteknologisk teknologi och använda räls. Oh, wow! Fan, men ni gör ju faktiskt coola saker. Jag sitter där borta och bygger ett jättetråkigt hus. Det är så när man är tråkig. Eller alltså, du får hitta på någonting att göra. Wow. Det här är ju faktiskt coolt. Ställe. Jag gjorde bara en sån här typisk, ni vet, hål i marken med varannan stege liksom. Ja, just det. Det hade jag glömt bort att det funkar så. Kolla, nu kommer man åka ner här. Det där är så mycket snabbare. Ja, men hur tar ni upp sen? Ska ni göra en sån booster? Buggade booster, tror jag. Nice. Men ja, det är väl bara att fortsätta gräva. Jag ska en till jämpig. Japp, samma. Men ni ändå har hunnit bygga hus där åt, eller? Jag har byggt ett hus. Okej. Okay. Halvt. Jag ville göra golvet av ull. Det var inte smart. Aha. Men annars har jag ett fint hus. Och sen bor det någon bredvid mig. Mm. Jag väntar med att bygga för jag vet inte hur många betahus. Men det är väl bara att bygga med de få material som finns. Ett hus. Liksom. Jo, men... Jag hatar... Betahus är ju basically hus på en budget. Så det borde inte vara jättesvårt att bygga. Ja. Problemet är bara att man kan vinkla trappor och sådana grejer. Ja, man vill försöka göra det typ snyggt, men det går inte att göra det snyggt. Det blir inte snyggt. Nej. Men BRB. Ja. Nu ska jag gå igen, så hej då. Ja, hej då. Tack. Det kom ut. Det kom ut. I alfa. I version 1.2.0. Jag tittade bara en sekund och sen vände jag mig igen. Och jag har en hel bondgård på mitt husställe nu. Jag kommer inte upp från vår gruva för det är få som puttar ner mig hela tiden. Kan jag få komma upp? Så tack. Nej, du måste vara kvar. Du får inte gå upp. Hallå. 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 Just det, vi har en hel bondgård på båda ditt och mitt ställe nu. Nej, inte på båda. Är du fast i gruvan eller? Eller vad är det? Jag ska se. För du har massa, i så fall så har du massa kor och får och kämpa dig igenom för att ta dig upp. Hej. Hello. Jag är snart här. Välkommen till vårt ställe. Det tar en stund att hoppa upp för en 111 hög väg upp. Oj, nu har jag minecart nu. Ja, inte helt än. Nästan. Men det är planen att det ska bli. Vem som kommer här, ris, det är ris. God dag. Mm. Oj, folk. Hej, hej. Vad vankar du inne på servern? Nej. Nej. Kanske imorgon. Kanske imorgon. Ja, men... bor ni? Ja. Ja. Jag har en bro. Det är allt. Ja, det är en bro. Ja. God dagens. Hej. Det är sant. Vart hälsad. Tackar. Vi har en bro. Ja, har ni sett på en bro? Jag har sett en bro. Ja, där säger man alltså bro. En bro. Här är mina saker. Där är hans saker. Och jäklar vad mycket jag okay, Vi har en flod. Har du sett på en flod? Det var en flod. Jag såg faktiskt en flod. Det var det första jag såg. Den är cool. Den var fin. Visst har ni sett flod? Okej. Okay. Mm. Jag såg flod. Om jag snor allt kött va? Nej, tack. Men har ni det sett floden? Va? Är det en flod? Det finns en... Fast det är flod. Du måste se floden. Alltså, har ni sett floden? Floden här. Det är en flod. Floden? Ja. Oj, den floden. Heter floden? Floden heter... Floden. Floden? Floden. Ah, Floden. Floden, Floden. Men som flödar igenom... Vad ful apostrof. Ja.
Var lite så mycket junior. Jag tänker att döda lite grisar. Ja, det får du gärna göra. Får du gärna göra? Ja, alltså vi har en laggård här uppe alltså. Ah! Som är puttad. Om ni bara vänder bort ryggen och sen tittar tillbaka igen så har det sparat om alla djuren igen. Så. Ja, det är så. Yep. Kan jag stjäla all din järn? Visst. Ja, bra. Man kan ju alltid hoppas kolla, på att klev sig samma. Kossa. Ska man försöka bygga något hus nu eller? Shoot. Jag tänker också bara... det. Generellt aldrig bygga hus. Så det kommer nog dra en tag innan jag bygger, men du kan köra på. Jag gillar att leva. Vilken uppdatering tänkte du börja bygga i? Ja, det får vi se. Alltså hitta grottor från ytan är omöjligt. Man måste typ gräva i grottorna för att hitta grottor. Det här blir det knepiga att actually försöka göra ett snyggt hus. Ja. Yep. Nej. Oj. Oh, nej. Okej. Okay. En del av mitt... Okej, okay. Det är de enda som inte spänns bort från min kist. Ja, det är ju skönt. Kistor är ganska jobbiga att använda tycker jag i det här. Då har jag placerat ut en stack vacklor. Nice. Det borde vara lite bättre. Yep. Inte spånigheter liksom. Ja, jag har hittat 49 järn. Nice. Ska säga, är du i minen just nu eller? Ja, stor grotta. Nej, jag gick en bit bort bara för att... Bara hitta järn typ, massor. Men det var typ, hade det gått snabbare att bara hitta grottor i minen. Ah, okej. Okay. Grottor är typ jätteknasiga för de typ... En chunk kan bara vara typ att när den här chunken vill inte gå ihop med den här chunken. Så grottor blir bara stoppade typ mitt i liksom. Okej. Okay. Alltså jag tror inte det går i ett snyggt hus i den här versionen. Hej människor. Hello. Greetings. Jag har gått igenom värsta krisen alltså i hela mitt liv. Mitt liv faller ihop, känns det så. Jag tror någon brände lite mycket saker. Nej, jag har ingen aning vem. De skyller på natural terrain och jag skyller på dem. Jag gillar ju hur naturen ser ut med skogen. Och de verkar inte bry sig alls, de vill ha planes, säger de. Men det ser jättefult ut. Så jag har typ varit tvungen att göra ett soloprojekt. De hjälper typ till, men ja. Jag tänkte att jag skulle komma över till er och låna lite saplings. Och kanske även ben och benmjöl. Mm. Att det var en riktig... Jag vet inte om ni har säkert inte varit i spawn och kollat, men det var väldigt stor... area som sprängdes. Ja. Och sen lyssnar jag på att gå och kolla då. Alltså, ni kan följa med mig tillbaka. Ja, visst. Nu håller ju träd på att växa upp igen, men... Du behöver all järn jag kan. Ja. Jag har typ inte ens kollat in det stället vi bor på ens. Det är ju redan ett fancy hus, alltså. Yeah. Ja, fancy vet inte, men det är hus i alla fall. Ja, men alltså det är snyggt för att vara med liksom limited amount of blocks. Ja. Det får du göra. Ja. Ska jag övervåning och sen också, men det... Jag funderar på att göra något typ torn bakom kanske. Vänta, vilken höjd är vi på? Vänta, jag kanske inte ens kan göra det. Det är 128 högsta. Jag tror nog det. Ja, det får bli ett väldigt litet torn i så fall. Har ni någon officiell väg upp för kullen här? Vattnet, typ. Tar inte det lång tid? Jo. Kan du hugga ett hål i marken där?
Men är det här? Var någonstans? Ja, här är höjden. Okej, okay, så högt hon kan jag bygga den. Ni kan ha den där så kan ha en höjd. En mätning tills vidare. Yep. Hallå människor. Hallå. Hallå. Det där är det högsta man kan bygga. Vänta, vart är ni? Jag såg er nyss. Ja, där. Hallå. Hej. Hallå. Har ni saplings och ben och sånt? Okej. Okay. Jag har... Du var inte där för mig. Okej. Okay. Jag är ganska... Vänta. Jag tar gärna så många som jag får för att vi har en hel skog att plantera. Så det kan du få. Och sen okay. Så ben kan du ta allting. Ja. Jävlar, ni har inte en sån här cool quadruple-kista som de där borta har. Du får dem där. Tack så mycket. Ja, okej. Okay. Men tack. Då. Vill ni inte följa med och kolla på skogen? Hej. Okej. Okay. Sure. Ja, jag kan hänga på. Då ska vi neråt något håll. Det måste se om jag har min båt kvar om vi ska åka båt. Ja, ska vi åka båt? Eller man kanske inte behöver åka, eller? Vi måste åka över vattnet, men jag vet inte om båten ens snabbt. Ja, du tänkte så. Men jag gjorde en båt nu. Då kan jag åka båt ner för vattenfall. Eller vänta, då kommer jag dö då. Snabela. Det du märker. Fin skylt. Tack. Jag antar att ingen kommer ihåg en fegis. Tänk om... Min båt står stilla. Okay, nu. Jag tänker simma ner. Försök alltid bara kolla framåt och hålla in W. Ja. Oh. Jag sitter fast. Det är bara knuffa han, Lukas. Jag knuffar på... Man kan inte simma upp för ett block. What? Nästan. Jo, men du måste bara studsa till rätt. Nu så. Let's go! Ja, du sitter fast. Nej. Okej, nu. Hallå. Hej. Jag sitter fast. Så. Den här båten ser bokstavligen ut som en cardboard box i inventoriet. Okej, testa nu vad som är snabbast. Ja. Okej, du är lite eller snabbare. Okej, den var faktiskt snabb. Trodde man inte. Har du... Det ser som att du... Dina ben ser ut som att de sitter ner, men sen så har du typ två extra ben som står upp under båten. Oj. Ja, det har jag ju. Vänta, va? Det var konstigt. Ja, det är byxorna. Mm. Nu blir det natt. Det ser ut som att jag kommer få övernatta det här borta, antar jag. Ja, det får du nog. Du vill nog helst se allting på dagen förresten, för det blir som ett minfält på natten. Ja. Ah. Inte trevligt. Nej. Men här bor förresten Klevus och Bläktan. De har byggt ett litet fort som vi kommer springa förbi. Okej. Okay. Här, ja. Får. Jag har inte sett en enda bläckfisk hittills. Och det har jag letat efter ett tag nu. Ja. Nej, jag har inte heller sett den. Oh, hur tar man sig över här då? Ja, så. Här har vi deras kistsak. Som du kan öppna om du vill. Vågar man eller? Nej. Ja, det är jättefint. Ja, eller hur? De har typ en killkista någonstans. Som om man öppnar den så kraschar spelet. Men den kan jag inte hitta nu. Ja. Ah. De har TNT, läskigt. Men ner här. Ja. Yeah. Så kan vi gå mot spawn. Nu vill vi inte leka med de här. Nej. Var det bra? Creepers. Ja, jag kommer nog någon gång... När jag klarar med skogen att täcka alla creeper-hål. För de är överallt här. Ja.
Ja, det är Augustus. Det är nice. Jag har en obelisk. Ish, I guess. Det är ett hus. Det ser ut som en obelisk. Är det spawn?